Hallå allesammans, David här, det är Torsdag och det är dags för ett nytt torsdagstips i hela Office-paketet, inte bara i Excel, men man kan göra det här i Excel. Kolla här, här har vi dina anställda i din organisation, och så ska du skapa ny, ett nytt ORG-schema för hur de är, vem som är chef och vem som inte är chef. Ja, vet du att du kan gå in här på SmartArt, och så väljer man bland de här, till exempel en sån där struktur, eh. Och om man nu tar bort alla de raderna som finns där, för de behöver vi inte ha, och så pastear vi in de här, Shup, Så får vi upp alla namnen. Är det nu så att, att Benjamin och Carlos ligger under Anja, då markerar man de två raderna och trycker på Tab så åker de in under henne, och de här, de kanske ligger under Carlos, ja då trycker vi Tab tabb två gånger, och de här ligger under Inas, och så markerar vi alla de raderna och tabbar in Inas, och så tar vi Maria Blåbergsson, ja, hon ligger ju faktiskt direkt under där, och Nelly Saftsson ligger där också, men de här? De ligger här borta, och Urban han ligger faktiskt under Tanja Äppelmus, och Ralf han ligger under Patrik, och Filip han ligger faktiskt under Edit Ja. Så här kan man alltså jobba för att få upp en organisationsstruktur, ganska snabbt och smidigt, inuti hela Office-paketet, för den här Infoga SmartArt, den finns inte bara i Excel, den finns i Word och Powerpoint och allting, så så att du kan jobba med det. Word vet jag inte riktigt om man skulle vilja lägga in en så här bred eh, illustration i, men ja, man kan jobba så om man vill. Tyvärr finns det ingen möjlighet att koppla värdena här inne till en viss cell, det hade varit Nice! Men riktigt så kul kan vi inte ha det i Excel. Stort tack för att du har sett på det här, jag heter David, vi säger grattis till Anna Vaniljesson som blev VD för vårt bolag just idag, så ses vi nästa torsdag igen, precis som alltid, Hej då!